bra dag att dö idag, det är en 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 bra dag att dö idag. Nej, men jag brukar droppa in på regelbunden basis då och då, men de är ju duktiga och de kör på, man får alltid en bra träning när man är här. Så nej, det är ju skönt också, man kommer hit, man testar sig själv, det blir lite matchkänsla, man går på bortaplan och sparras. Så här. Och sen det är alltid ett bra utbyte och sen det är en bra formcheck och vet var man står fram till match. Vi har Polen, Russia, Italy, France, Brazil. So we have a little bit of people here. Good. Bra dö och dö idag. Nej, men det är så här, gammalt ursprungsbefolkningen i Amerika, någon stam där som hade det som liksom motto att alltså, det är idag man måste göra saker och nu. Du kan inte sätta upp för mycket för imorgondagen, utan det är det som man gör nu som räknas. Och det är därför också jag kommer ner hit, får lite spö och försöker utvecklas så att man måste göra det man är rädd för. Och man måste våga och gå för sina drömmar och mål. Därför man måste leva som det är den sista dagen man har och verkligen ge allt. Bellator. Ja. Och idag är det ju för man ska fullfölja ryssar. Ja, men vadå? Det är all respekt till deras kampsport och deras teknik och hela deras kampsportskultur. Det är någonting jag försöker lära mig väldigt mycket av. Och då, de är ju de bästa teknisk i sambo-boxning. Jag gillar stilen, jag gillar thai-boxningsstilen. De har en bra brottningsstil och de har verkligen... Ja, de är kompletta helt enkelt i fightgamet och därför det är viktigt att träna med dem, tävla mot dem och så här, lära sig så mycket man kan och bygga sin egen repertoar. Alla försöker tajma dig, rycker honom och sen äter du kontra på sparken. Just nu jag vill stringa ihop ett par vinster och se vad det tar mig. Men liksom, jag vill gå fortfarande tuffa matcher mot bra motståndare och visa att jag är hemma i toppen. Även om jag inte just nu är med UFC, jag tycker ändå jag är topp 30, topp 20 i världen. Har du någon match planerad eller något? De har sagt ett visst datum, eller? en viss månad. Men det är ingenting påskrivet än, så det gäller att vara förberedd för vad som helst. Det är Bellator. Det är Bellator. Får vi veta vilken månad? Vi får veta snart. Jag vill säga tack ni som supportar, likar och är intresserade. Jag vill säga också tack till Omar Bouijs som har tränat mig alla dessa år. Jag vill också säga tack till Stark Jujutsu och till Max för att submittat mig och få mig att förbättra. Så vill säga tack till Allstars och Andreas Michael Fävik var här hos Paras också. Och tack till alla som tittar.